Și trenul fira, ma te tvo se vux, ma te tvo a, și fira nul fira. Grafen visare în undergrad, spun cun, sărar. Scălăvare svară, pădă un frogur, na, ai văse un min, în har sovi doxă, în plata. E grafe, ange coordinator na ferent punct, der grafen huer i accent, also visculetita po grafen huer i accent. O de servi et ex e helti den nul dar. Som jag kan skriva här. Excel är hela tiden noll där. Tre. Och det är A-frågan. Ange koordinaterna för de punkter där grafen sker x-axeln. Så den här i är noll hela tiden där. Så vi har 2 och 0. Och den andra har vi 6 och 0. Där är koordinaterna. Vilka är funktionens nollställe? Och då börjar vi skriva så här. X sub 1 är lika med 2. X sub 2 är lika med 6. Det får ni inte skriva på det här sättet. Eller 2 och 6, ni får inte. Om ni vill så x är lika med 2 och x är lika med 6. Det går bra också att skriva på det sättet. Vilket x-värde ligger mitt emellan de båda nollställena? Så om man tittar på här nu då. Här är det minsta. Och det är hela tiden där går, den där i mitten. Om det här är minsta och det här är mitten där. Alltså x är lika med 4. Och vilken är funktionens symmetrilinje? Det är exakt samma som vi har gjort där. När vi pratar om symmetrilinje, det handlar hela tiden om x. Ser ni senare sen vad, när kommer i då? Så pratar vi om nollställe, så pratar vi om x-värde som korsar x-axeln. Pratar vi om symmetrilinje, pratar vi en linje som delar parabeln eller grafen i två delar då. Det är nästan som en spegel. Som speglar bägge två. Bägge delarna.